nu. Är det sant? Ja. Oj, så tråkigt. Ha? Är det någon som vill skåla med mig? Ja, skål. Ja, skål. Ja. Då skålar jag lite nu så jag ska försöka sjunga lite mer. Ja, men gud, snälla. Nej. Kan jag få en tur då? Mullägg. Nej, det är bara att hänga med. Visst kan du ta... Vadå? Ett endast glas. Nej, det tror jag inte. Det gör det lätt. Nej. Och ge det som gras. Och allt du säger, tjejer, säg så bra med starka grejer. Här i fans, ikväll är dans. Blir tjejen dit killarna dras. Du känner dig stark. Och inte så blyg. Men jag är inte så blyg. Och ingen vet. Du tar den i smyg. Skulle jag? Minns min regel om du vill ha trevligt på kalas. Bäst att ta sig ett glas. Det brukar börja med ett glas. Sluta med ett glas som en simpel slas i slummen. Kroppen blir till dig, man blir trött och seg. Varje liten steg blir det djup knas. Tungan den blir slapp, vilket handikapp. Killar illa knappast en stång. De noppar dig om du är full som ett as. Och inte känner man sig tuff, det är bara bluff. Nej, man blir en bufflig och dum. Ja, men jag tycker man blir tuff. Faller lätt i sömn tills man stel och öm. Vaknar med en ömklig grimas. Som minns aforismen. Vadå? Om alkoholismen. Det är pest att ta sig ett glas. Det tycker inte jag. Det brukar börja med ett glas, sluta med ett glas. Som en simpel glas tas i slungen. Det gör det lätt. Kroppen blir till deg, man blir trött och steg. Och ge det som glas. Och allt du säger, vilket han är glömt. Illa knappt. Säg så bra stund med starka grejer. Här är chans, ikväll är dans. Känner man sig tuff, det är bara bluff. Nej, man blir en bucklig och dum. Nej, ingen faller vet lätt i sömn tills man ser och öm. Vakna med en mycket grimas. Miss min regel om du vill ha trevligt på kalas. Det bästa att ta sig ett glas. La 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 la. Litet glas, litet glas. Det kan inte vara så farligt. Där har du rätt. Kanske jag får fjong på min stela gång. Kanske att jag rör mig med gras. Och allt du säger, tjejer, säg så bra till starka grejer. Här måste du dans i kvällen. I tjejerik enstadrott. Man känner sig stark. Individ, inte så tydlig. Så ett litet glas är försvarligt. Och ingen vet. Bäst jag skyndar på så jag hinner på. Du tar den i smyg. Somdag. Jag skyndar på jag om du vill ha snart trevligt på kalas. Det bästa ta sig ett litet glas kan väl aldrig skada. Bästa ta sig ett jättejärn i det andra benet också.